Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är dags för en timme i Zero Build rankat. Och detta är avsnitt nummer 7, så alltså 7 timmar efter denna videon har vi kört. Men gillar ni det jag gör, droppa jättegärna en tumme upp. Fortet har börjat gå lite sämre på senare tid för många kreatörer. Så se till att tumma upp om ni verkligen gillar Fortnite content. Och subscribe om ni inte gjort det och använd gärna kreditkortet bara i toppen. Och sen så finns det även en ny vlogg ute på Emil och Isabel, där jag och Isabel är på Cypern. Ja, ni får hänga med och kolla, det är fett nice video. Så kolla verkligen in den, det kan jag rekommendera. Men nu hoppar vi in i videon, ha det fett, hej. Tjena noob Erik. Tjenare, tjenare. Läget? Ja, det är fett nice, fett nice. Nice, kul att ha tillbaka dig här. Ja, kul att ha tillbaka dig också. Ja, jag är sjuk idag så att det är lite ripp mig. Min röst och antagligen kommer min skill vara sämre än vanligt. Ja. Eller nej, det är det inte. Jag är aldrig dålig. Nej. Jaha, men idag ska vi köra ytterligare en timme rankat Zero Build. Och efter den här videon så har vi då kört 7 timmar. Alltså detta är del nummer 7. Är det förstått? Ja, jag uppfattat. Skivan. Ja, och vi är just nu på Diamond 2. 99% är jag på. Ja. Du är nu Diamond 3, va? Ja, Diamond 3 är 52%, så att... Japp, vi satsar ju Elite idag då. Ja, såklart. Ja, då kör vi då. Ja. Okej allihopa, då kör vi här då. En timmes arena börjar så fort jag landar. Alltså, nu. Wow. Jag missade mitt vapen. Fy fan vad plebbigt det där var. En knock. Nice. Alltså mitt aim kan vara trash nu. Jag har inte spelat på hur länge som helst. Jag har varit sjuk i flera dagar. Jag är sjuk. Ja, nice spel. Nej, där du. Ja, nästan. Nej, nu väckte du för inte det. Han kommer gå för rest på sin teammate. Rest som i reboot. Döda, oh my god, den är du. Bada. Chilla när jag var på det. Sås. Du börjar ordna upp sig för mig. Nice. Jag går farma. Ja, smart. Det känns lite dumt. Ja. Så varför går man och farma när man inte får någon mats? Ja, det är en bra fråga alltså. Alltså vi är Diamond. Vi kommer ju möta plebs, eller hur? Ja. Vad är problemet då? Ska vi inte bara slakta dem? Jo, lätt. Jag är på. Ja, jag tar fåglen. Är det inte fler kvar här, Illa? Här, inte bara landa. Under mig. Okej, kommer. Mega pleb. Okej, nice. Då tar han. Wow. Det där var verkligen mega pleb. Alltså, vi kommer med shockwave. Crack. Det tar han. Nej. Så vi rullar. Bara genom att få de två killsen så är vi väl uppe i ny rank. Eller jag i alla fall. Alltså jag saknar 1%. Ja, du är uppe, ja. Så jag är safe nu. Jag kan chilla resten av gamet. Alltså, ja. Så, okej. En död. Men du, kör vi ett push-game då? Ja. Vi rensar ut hela lobbyn innan vi ens... vi rensar ut hela lobbyn innan första cirkeln har kommit. Ja, skynda då. Går det? Är det möjligt? Märker vi. On my way. Ja. On my way, little bro. On my way, little bro. Ja, vi åker vänster här. Vad säger folk, little bro? Jag vet inte. Det är så konstigt att en SUV kan köra igenom de staketen. Ja. Det som händer där. Jag känner också det. Alla andra bilar kan köra över det, utan just denna stora bilen. Ja. De körde hitåt någonstans. Jag vet inte exakt vart nu i alla fall, men han följer efter dig bara. Ja, du kan matcha mig då. Här är en bil vart och fram, men... Okej, här har folk varit här är de... i alla fall. Vart? Ja, rakt fram. Okej. Jag kör rätt in i dem. Ja. Ja. De är mega plebs. Jag kör över en. Ja, oh, wow. Jag tar en. Oh, här är ett annat lag till. Oh my god. Kevin, vart är du? Ja. Kevin, vart är du? Han sista är här. Vad är du? Ja, döden här. Han kommer gå för sin teammate. Ja, jag har knockat den. Jag har också knockat den. Det är bara en kvar här. Han är på andra sidan bron. Andra sidan bron är Nogops. Det är bara han kvar. Hans teammate är knockad. Ja, men det är en till vänster med som sköt. Ja, okej. Okay. Du kan försöka ta mig. Ja, kom till mig. Nej, nu kommer en bil i ryggen. Akta. Lever du? Okej, det är nytt lag. Jag tar det här nere. Ja, akta, det kommer en bil, kan backa exakt över dig. Jag har shockwaves på mitt kort. Här har jag en massa shockwaves. Men seriöst.
Så, nej, tack. Försök att dra ner på mitt kort och ta shockwaves och sen... För det är sir, yes kvar. Sir. Är det någon kvar? Ja, ja, för en drog. Så han är här någonstans, vet. Vad ska jag reboota dig då? Ta här framme nu vid tågrälsen bara. Kasta. Ska jag offra en bunker? Ja, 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 det är värt. Nykt. Kanske inte jättebra bunker. Nej, men alltid någonting. De rebootar där nere med. Snottig, va? Ja. Eller hörde ja. Jag min egna reboot? Nej, då här nere. Här nere är de. Ja, kommer en sekund. Här de. Jag är på väg. Wow. Dör du? Nej. Det är, alltså det är plebs här nere. Vi har ju ingen attachment med mina vapen. Det är fan en bot som håller på att döda mig. Det är en till här någonstans. Ja, han är här. Jag hoppar ner på han. Vart är den sista? Ha, ha, ha. Det är botten väl? Ja, Här inne. Vart är det? Oh, han har ett hårt vapen. Han är ett HP, död. Nice. Varför har de här vapnen inga attachments? Ja, det är en bra fråga alltså. Du börjar ordna upp sig. De är inte oändligt med bankers alltså. Han, oh, wow, det är mega flip. Ja, det var en bot jag hört på. Han taggar mig lite hårt där. Nej, nu hoppar vi. Ja. En knockades. Här baken. Han är cracked i luften. Va? Dog inte han? Nej, han är här. Han gick in i huset. Okej. Okay. Vad fan är en dog ju? Varför är han då? Så du är Gucci där borta? Han är fem vit. Jag vet jag inte. Jag kommer. Kom till alltså, mig. Han är ett HP. Där dog någon. Jag måste försöka ta han här. Han kommer knocka mig nu. Nej, jag hittade bandage precis och dör. Fan. Bara. Så du offrade ditt HP för du var så ivrig att få den killen? Jag trodde jag skulle hitta medskit. Eller vet du det? White heals. Du kände att det var viktigare att få den killen att dö själv. Nej, jag tyckte det var lite dåligt kalkylerat. Han ligger med här inne. Ta det. Close, har vi mig. Slå. Han är i TP. Ja, jag använder fint. En stund. Nej, ta inte. Snyggt. Jag kommer Kepe. Oh, jag är iväglaunchad. Ta han. Aha, jag hoppar ner till dig. Berra. Men jag vet inte ta mig snabbt då, ta mig snabbt. Ta mig snabbt, bara här. Ja. Jag vet inte vart han flög iväg. Han är knockad. Fan, jag fick knocken och ändå vill jag ända han. Jag skulle bara dratt. Där han kommer in nu. 30, 22. Jag skjuter du på. En som är här någonstans. Han kastar banker här nu. Ja, spela safe nu. Ja, jag försöker backa. Ändå dratt med fåglar va? 48. Han är crashed, 29, han är crashed. 27, knock. Ja, han ändå kommer med. Det var han jag knockade innan. 36, glad. Det var snyggt. Då kommer han nu. Han springer allt jag har. Jag är när som helst. Jag sprayar dem. De är låga. 28 vit. Jag dör. Ja. Död. Ja. Ja, nice. De har ju fiskat floppers där nere ju. Fan vad kul. Jag har medkits annars ifall du behöver. Jag kan hämta floppers eller. Berra, du fan nästan där nere. Men här, kolla här. Bam, sen tar jag floppers. Det var en flopper bara. Nej, min, oh my god. Nu kommer stormen. Skulle ju pusha alla detta gamet. Ja, vi gör ju det. De var 16. Jag crash för drott och vit. Jag har ingen dash, så du vet. Jag är död. Wow. Den här jäkla autoshockan, den tar ingenting. Ja, de är plebs, det är bara att ta dem. Jag är tåpig. Ja. Ja, där Newberry. Det är hunden vi fick en bakom mig. Ja, synd. Det gillar vi. Fan, vi drar ju lite idag, lätt. Jäklar, jag är 94%. Fick vi mycket? Jag gick upp plus 42, såg det. 19 eliminations. Plus 58%. Diamond 3, 57. Jäklar. Fan, vad dålig landningsställ man får här. Jag fick den inte. Ja, vad du? Marginal. Jag är död. Är över mig? Det är bara dasha. Han har ett HP. Folka, jag måste heala Big. Cracked. Next. Close till höger. Cracked. Oh. Wow. Hur kör vi dash.
Chilla. En knock. Här är en till här inne. Han är precis... Fan, oh, wow. Åh, oh, Thais, han skjuter mig inte. Jag kom in med helt fel vapen. Knock. Åh, oh, wow, det kommer till. Det är två till, Akrad, två till. Ja, jag är död. Okej, men det är tre till. Ja. Fyra till. Fyra. Fick vi någon plus på det? Jag vet inte, alltså. Det märks. Vi gick minus åtta. Va? Ja. Ja. Oh, jäklar. Fan kan vi gå så där mycket minus. Det är fan sjukt. Fast att vi dog så tidigt plus att vi fick kills. Ja, det där var lite ripp. Vi själva här. Alltså varför är vi själva här? Varför landar ingen Olympus? Oh my god. Så tråkigt kan väl inte denna staden vara? Nej, jag tycker den är nice alltså. Eller hur? Folk skjuter och nära mig. Jag kommer ovanifrån. Va? Ja, jag chillar. Jag är topp, jag är topp. Hoppa ner på han. Ja, ner. Men på mig. Han är taggad. Mycket. Backa nu. Ja, den här. Alltså var det två olika lag? Jag vet inte. Det är jag tror det är fler lag kvar. Ja, är det close här nere vid en sten? 120 på han. Ska vi han som är close. Ja. Han hoppar drar den iväg. Ja. Tänk att folk får från vänster om oss i staden. Nej, vi tar dem här borta. De jagar ju. Det är fight. Kom. Jag dyker ner på en. Rockwaver. Är vi i dig? Han är död. Där ser han. Han springer där. Han är död. Någon reboot då? Han är död. Han var solo. Vart är reboot han är. Chilla. Det är du helt själv. Ja, snyggt. Kolla, Kebby Carey. Ja, snyggt. Det tror vi rullar nu, Berik. Ja. Där har vi stenen. Han är cracked stenen. Paja stenen. Crack knock. Han är busken. Ja. Kolla bara rörlig. 100 död. Knock. Ja. Bara förlåt den bara. Det tror vi rullar. Åh, här är folk. Ja. Jag chillar. Jag healar mig. Kommer nu. Under bron. Eller, inte under bron. Knock. Bakom stenen än. Ja, jag tar nu andra sidan. Han är fast där. Och sladdar. Han är cracked. Han har inte mycket upp i henne. Alltså jag ser ju inte han. Aha, han fortsätter. Bakom trädet. Amen. Men dö. 24 blå. Ja. Död. Nykt. Chilla mannen, vad man kan överleva länge. Ja, det fan, han var sjuk alltså. Tror han har övat på det. Det var ju Newberg 2.0. Ja. 116. 130 på den andra. En är knock, snyggt. Oh wow, den andra bot. Det kanske inte var en bot. Här kommer bil. Kommer. Den borde sprängas när som helst. 50 på båda. Jag ser ingen nu dock. De springer. De är mer taggade. Jag springer efter. Ännu mer taggade. En är cracked. Ja, jag ser. En knock. Akta höger från där uppe. Jag vänder mig till vägen dock. Jag fick knocken. Här kommer de nu. Ja. 22 på båda. Shield. Vad tar stormen? Tar inte det 5? Jo. Du behåller dem. Han kommer här nu. Han kommer här, Kappe. Han bakom muren. Bakom dig. 30. En knock. Nyck. Busken, va? 30. Crack i busken. Död. Nyckt. Alltså, nu måste vi fan dra en hel rank. Ja, typ. Sås. På min mark. Bakom där. Hittar den. 116 panda. Där nere. Spray han. Han. Du är down. Cracked. Död. Nice. Är det han där? Han springer upp. Det är en stormtrooper. Ja. Men vi ska storm, till honom. Kom, vi borde dra för honom nu, för vi ska ändå till honom. Vi har bil. Men jag shockwaver upp och kastar bunker. Han drar ju. Crack the loop. Är det close för oss? Close. Du, akta nu här, close. Slå. Jag kör iväg lite så du vet. Jag är på stormtrooper när jag är död. Ja, där är storm. En ut, shockwavad. Är de vid dig? Ja, en är här. Många lag är kvar egentligen? Det är bara de två. En är typ jättelag som har varit ute i stormen. Och så är jag taggar chi på båda två. De har waterbending så du vet.
Ja. Snyggt. Du har shockwaves också så de kan använda det. Snyggt. Snyggt. Va? Nice, hur tog mina skott slut? Hur kunde inte han det? Hur blev du taggad så jädra mycket där? Han måste rappa med en snipe, någon annan. Det där var fan sjukaste. Nah, det hade mythic. Spänningen stiger. Diamond 3. Oh nej, 92%. Jag har 40, eller vet du det, 29% på... Är du elite? Ja, 29%. Alltså fan, jag kanske kommer till champ idag. Så vi är Gucci nu. Ja, kom, vi drar hit bort till Joa, eller vet du det, Chewbacca. Ja, timern ute. Nu börjar timern ute. Och vi har 0 kills här och 50 pers kvar. Jag springer här så länge. Ja, oh, wow, jag kan inte hoppa in för du har din bot inne. Men wow, hoppa in där och först då. Wow, alltså. Ersatt av min bot. Ja, det är sånt liv man har, alltså. Min bot är ju bättre teamplay än vad du är. Ja, tydligen. Jag har folk här. 116 på han. Folk kommer glida dess, akta. Folk glider. Berget, akta berget. 65. Jag börjar chilla. Knock. Akta. Hoppa in. Hoppa in. Död. Jag behöver revive. Du, är ett HP. De kommer. På en shield bubble direkt. De är där uppe. Är det nytt lag? Fan, vår bot carrier ju. Jag poppar med. Vår bot carrier är där uppe. Kolla, han slänger ju nades och sånt. Kasta sådär. Nej, du stänger vår bot. Ja, men det är chill, för jag har shockwave. Fan, stackars vår bot. Och carry. Nej, nu dog han. Vänta. Eller okej, jag tror de ska göra en taktik nu. Känna ner en bil och spränga oss. Jo, kolla nu. 116. Kör. Pushela. Han är knockad. Det är ett annat lag med, så du vet. Ställ dig bakom boken bara. Jag vet inte vad hans mate är dock. Han sitter i bilen. Han är död. Död. Fick du han eller dem? Jag fick han. Det är ett annat lag med. Hoppa ner i boken. Ner i bunkern. Oh my god. De flyger nu. Close. Jävla kombo, dra. Är han på dig? Han är typ cracked. Han slängde en bunker. Han är låg, han där nere. Han utan tröja är låg. Kom. In i bilen. Hans team kommer i rygg. Hoppa av. Knock. Hans team sprang in. 100. Död. Ja. Det är så vi rullar. Wow, här är mycket folk här nu. Cracked. Knock. Död en duo här. Nice. En är här. Chilla, jag måste heala. Slapp. Han sitter här helt öppet. Nere i bunkern i vattnet. Han är cracked. Ja, jag ska bara fortsätta. Han har sniper. Du kan bara spaja. Ja, en sekund. Du blir spaja nu, för fan. Det är han. Ja. Spaja bra, den vägen. Spaja. Man dör. Ja, snyggt. Här i bunkern. Här vid mig. Hör på mig. Akta berget. Det är en duo där uppe också. Ja. Uh-oh. 100 crack. Jag tror vi lägger den här. Jag har ingen shield. Har du något? 100 på båda här. Har du någon shield? Nej, ja. Nej, jag har ingen healing alls. Fått mig. Ja, visst. Jag drar upp här, slå. Jag sitter här så länge, bara chillar. De kommer gå under, så har vi mig. Jag kommer. Close här, inne vid tågstationen någonstans. Okej. Okay. Ja, de slår mig. Jag är i tåpen. 100 fan. Jag shoppar ju på tågstationstaket. Ja. Jag har en bil. En är tåpen. Alltså, jag taggar dem jättemycket. Jag dör. Jag vet inte hur jag lever. Är det du här inne? Jag kör, man. Nej. Nej, det är du ju. Jag springer. Ja. Jag lägger ruschen. Knock upp på taket, högst upp. Jag drar in i huset här. Han kommer få rest också, du vet. Kom an. Ja, han är uppe på stora taket. Jag slickar stormen. Han är på mig. En knock. Fick min finish, jag fick den. Det är chill. Då var det hans du och jag där. Ja. Jag har ingenting. Jag dör. Ja, det är du. De står där nere, båda två sista. Oh, wow. Ah, två igen! Ja, men vi måste gå upp mycket ändå. Ja, sanningens ögonblick. Ooh, nice! Från Diamond 3 till Elite i alla fall. Rank up. 33%. Plus 41%. Nej. Vad fick du? Nice. Jag är 50%. Ja.
Okej, där har vi det alltså. Ytterligare en timme i Ranked Zero Build. Detta var ju avsnitt 7 och då har vi kommit till Elite. Ja, vad säger du nu, Bill? Ja. Kommer vi nå Unreal innan säsongen är slut? Jag är ju halvvägs till Champ, så att det här kommer nog gå bra. Ja, men ser ni detta på YouTube och gillar detta konceptet så då en fet tumme upp. Subscribe på kanalen. Använd gärna Creatcode Kebabite. Shoppa någon om ni supportar mig. Nu ber jag något sista ord. Nej, vi hörs och ses. Ja, okej. Hej då! Hej då!